man gör oss det för det här hitmet vad som heter i papperna då. Den där lilla startincidenten. Ja, släpper iväg hela gänget från startplatsen. Den som rycker upp till ledningen är under Nyman då. Bilar som ligger på andra platsen. Attackerar på insidan av åtta bil. Ja, håller väl ändå i andra platsen. Det blir lite stopp där för Svenssons del. Blir det stående till Sandfotten på insidan istället. Då är det Leo Karlsson som kommer upp mot tredje platsen i och med det där. En ganska bra lucka att jobba med mot bil på andra platsen. Däremot så är Karlsson helt nu när vi kommer ner mot målkurvan. Karlsson försöker gå på ytterspåret, kanske kan komma in på insidan. Här bilen håller in där andra platsen efter det första varvet. På ytterligare varv att avverka. Fortfarande med Nyman framme i ledningen. Grepp på första platsen före bil på andra platsen. Vad bra Leo Karlsson ifrån Norgäng som tågar på. Nere på en tredje plats. Karlsson försöker då samma fart upp mot velodromen här uppe nu. Vi håller fortfarande i andra positionering. Man rycker därmed ifrån lite där framledningen. Det kan på de andra platserna handlar om när vi kommer ner mot målkurvan. Har varvet kvar att köra. Nyman fortsätter att mata på där framledningen. Bildar rätar ut högerbenet och får en lucka bakom mot Karlsson. In mot första böjen. Återigen så närmar sig Karlsson lite när vi går igenom första böj upp för backen. Nu kommer attacken ifrån Karlsson. Kan han göra någonting inom mot velodromen här uppe då? Bill får återigen några meters lucka inom mot velodromen. Vi man matar på det fram i ledningen. Där är det mycket att göra åt. Det var lite på hatten och gästlig och sin körning. Andra platsen, de kommer att bli utmaningen. Vi har det motstånd i andra platsen. Karlsson försöker ladda på stenåt. Sen kommer det in och skurrar ner mot målhangen. Ja, det kommer attack. Ja, det blir lite mycket för Karlssons sida. Nyman vinner hittills i alla fall. Nyman vinner hittills i alla fall.